Godmorgon internet! Då är det dags att lägga den första dagen av min vecka i Kalifornien till handlingarna. Det har varit en dag som har tillbringats på Facebooks huvudcampus här i Menlo Park i Kalifornien. En jättespännande dag, tyvärr massor med saker som jag inte får lov att prata om än eftersom jag måste vänta på presentationerna på F8. Men så här, väldigt, väldigt öppet och väldigt härliga diskussioner har det varit. Så jag ska faktiskt återkoppla till en av diskussionerna relaterat till en publiknyhet som har släppts idag ifrån Facebook. Och det handlar om att man ger tillgång eh, till plattformen åt 60 stycken forskare ifrån 30 organisationer utvalda av en organisation som heter Social Science Research Council som är en non-profit här i USA. Och tanken med att ge de här forskarna tillgång till, eh, till plattform, till data på plattformen, det är alltså att de ska kunna titta på hur Facebook kan tänkas ha påverkat demokratiska processer i synnerhet val. Och det här är ett öppenhetsinitiativ som har, det utannonserades av Facebook för redan ett år sedan men nu börjar det alltså hända saker. Vad de här kommer att få det är alltså tillgång till i princip obegränsade data från 2017 och framåt. Man pratar om det här som det största datasättet som någonsin har tillgängliggjorts för, för forskare. Och Det är fantastiskt, det är jättebra tycker jag. Och omedelbart så översvämmas internet av kritik mot det här initiativet. Att det, att det är för lite data för att det bara är från 2017 och framåt. Att det är för begränsat, att det bara är forskare som kommer åt det här när det borde vara alla. Att det är försenat, det har tagit ett helt år att få fram det här. Att viss data kommer att vara anonymiserad och så vidare. Man pekar till och med på, på saker som att trots att de här forskarna har fritt fram och, och publicera exakt vad de vill och Facebook kräver förhandsgranskning så har Facebook sagt att man kommer att monitorera hur man, hur man slår och hur man använder databasen för att försöka förhindra eh, missbruk. Och Då blir det också någonting att kritisera. Och jag blir jag blev bara så fascinerad av den här kritiken. För att det är till och med så att i en del av de här kritiska artiklarna så passar man på att lyfta fram den gamla kritiken mot det som hände runt Cambridge Analytica. Alltså på den tiden när Facebook var en öppnare plattform som var tillgänglig för, för, för eh, forskning, när API-erna var öppnare och så vidare. Och så valde då ett gäng att missbruka det den öppenheten, vilket gjorde att Facebook backade tillbaka det här och stängde ner många API och begränsade tillgången och sådär. Och, och, och nu ser man liksom inte hur, hur motsägelsefull man är i den här kritiken. För att det som har gjort att det har tagit tid, är ju att man, att man vill vara försiktig med vilka som får tillgång, till vad de får tillgång, till vilket sätt de får tillgång, att, att alla, alla de legala avtalen är på plats ordentligt och så vidare. Och det borde väl vara bra? Men det är aldrig bra. Det är så märkligt, det får liksom aldrig lov att vara bra. Och Någonting som har förstärkts under den här dagen idag i alla samtalen det är en ödmjukhet, den ödmjukheten som jag alltid har känt när det gäller Facebook inför den rollen de har och de svårigheterna som det innebär att, att försöka hantera saker, alltså två saker egentligen. Hantera hantera frågor på den skalan som Facebook måste hantera dem när man är ett globalt företag med 2,4 miljarder användare och 1,5 miljarder som är inne dagligen och, och hantera. Alltså, det är en sån enorm skala på allting, så fort du liksom flyttar ett kommatecken så, så blir det skala på det. Och det här det här är, måste man vara ödmjuk inför. Och det andra det är svårigheten i de här balansgångarna hela tiden. Och här är typiskt en sånt här balansexempel tycker jag. Där man då försöker göra en, en bra sak eh, som faktiskt går längre än vad någon annan plattform egentligen har gjort. Och lik förbannat så får man skit för det. Jag tycker bara att vi borde reflektera lite mer över det där att, att liksom försöka hitta relationerna mellan det Facebook gör gott och, och det de gör ont. Och Då måste jag också igen förtydliga och förstärka att jag är inte på något vis köpt av Facebook. Jag är inte på något vis, eh, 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 oh, vad ska man säga, jag, jag, jag är inte på något vis eh, enbart positiv till det de gör. Men jag tycker att eftersom så många är så negativa så kan det väl kanske få vara min roll lite grann, att vara den positiva rösten istället. Um, men mer om det sen. Det kommer att bli ett antal intressanta dagar här nu med saker som jag faktiskt kan prata om baserat på det som händer runt keynotesen och, och, och sessionerna och sådär. Jag skulle vilja uppmana dig att försöka följa Facebook. Du kan gå till, googla på F8 helt enkelt F8 eh, och Facebook så kommer du hitta till livesändningar och så som kommer härifrån. Plus mina kommentarer då som jag kommer försöka drössla ut under, under dagarna men också naturligtvis de är en sak idag som kommer komma då på, vad blir det nu där hemma? Det blir alltså onsdag och torsdag morgon kommer ni hitta dem. Um, tack för att ni hänger på och fortsätt gärna kommentera. Jag har fått en del frågor redan som jag ska försöka besvara nu när jag befinner mig här. Men fyll gärna på med fler frågor, kommentarer och önskemål. Um, det här var en sak idag, jag kommer göra mig. Vi ses igen imorgon bitti.